Hej och välkomna tillbaka till min käraste julkalender. Vi är inne på dag nummer 6 och alltså lucka nummer 6. Idag är det söndag och helgen börjar ta sitt slut. Men vet ni vad, det känns ändå helt okej på något sätt. Ja, men det är bara alltså det blir närmare och närmare jul hela tiden. Så att jag bryr mig inte, nu vill jag bara ha julafton. Men det är ju nästan 3 veckor kvar, så det är väldigt bara att hålla ut. Hur som helst, ni ska få reda på vad dagens lucka innehåller. För er som har varit inne på Mad Ladies hemsida har kanske sett att de har sin egna julkalender. Jag rekommenderar den starkt. Jag menar, ju fler jultävlingar man är i, eller julkalender som det heter, desto större chans har ni att vinna. Dessutom har de 15% på alla deras kläder, och det gäller fram till 7. Så vill ni hitta den här perfekta julklänningen eller nyårsklänningen, de har massor av det, så får ni passa på nu innan den 7, som sagt, för då får ni 15% rabatt. Och för att vinna denna grymma pris från Mad Lady är reglerna som följande. Ni ska gå in på Mad Ladies hemsida och kolla upp hur lång deras leveranstid är. Hittar ni svaret ska ni skriva det här bland mina kommentarer. Och sen som vanligt drar jag en vinnare sen. Allting kommer stå här nedanför, så att missar ni det jag säger nu eller pratar extremt otydligt, för jag märker att jag börjar sluddra på orden, så står allting här superklart, svart på vitt, inga problem. Men Coco, du är tillbaka, gud vad skönt. Jag känner mig nästan lite ensam här i den här mysiga stugan. Vi bara kör en liten dans. Är det här gorilladansen, misstänker jag? Glenn Coco, du kanske inte dansa så bra. Men du ger mig extremt bra lappar varje gång, som jag tycker är så himla roliga. Hej då, tack för att du kom förbi. På dagens lapp av min käraste Glenn Coco står det så här: bästa julklappen du har fått. Och det här tar mig tillbaka det här var jättelänge sedan. För jag kommer ihåg att jag fick en gång en radio. En sån här ful liten svart radio som, man kunde inte stoppa in någon skiva eller någonting. Det var så himla stenålder. Och det påminner mig om att jag började bli riktigt gammal. Hur som helst, jag var så himla glad med den här radion. För att vi hade ju inte Spotify på den tiden. Och vi hade liksom inte att vi kunde bara koppla upp oss på nätet och lyssna på vad som helst. Och vi hade inte YouTube lika lättillgängligt. Så för mig var en radio det bästa som fanns. Jag lyssnade på den här radion hela tiden. Och som sagt, det var en liten svart plastlåda. Som idag vi skulle typ skratta om vi såg den. Ju mer jag pratar om det här, desto känner jag mig supergammal. Så jag tycker nu slutar vi prata om det. Och återgår till min kära julklapp istället. Nej, men hörni, ni vet vad som gäller. Ni vet vad ni måste göra för att vinna det här. Stort lycka till, och jag hoppas att just du vinner. Puss och kram.